Att Sverige skulle snabbt gå med i bankunionen, det har ju inte varit någonting som har varit aktuellt. Det har ju varit väldigt bred majoritet för i riksdagen. Så att givet att det är det som är Nordeas argument för att man vill välja att lägga huvudkontoret i Sverige, så bör det inte ha någon större påverkan. Mm. Vad tycker du om deras beslut? Hur påverkar det Sverige? Ja, det bör ju inte påverka i någon större omfattning. Man säger att det handlar om ett fåtal positioner, och det handlar ju också om att de skatteintäkterna kommer inte att påverka, så man kommer fortsätta bedriva verksamheten i Sverige. Och beslutet grundar sig i att man vill vara i ett land som är medlem i bankunionen, och det är ju inte Sverige. Mm. Men det har varit ändå ganska tillmötesgående när det gäller deras krav, så du måste ju ha velat ta kvar med Sverige. Vi beklagar det här beslutet, men naturligtvis upp till varje företag att bestämma var man vill lägga sitt kontor, och vi tar det ansvar som en regering ska ta för att det ska finnas goda villkor att driva företagsamhet i Sverige. Visar ju bland annat Nordea att det gör om att man gjorde en vinst på 40 miljarder, men också värnar den finansiella stabiliteten. Och med den erfarenhet vi har i Sverige, bland annat när vi räddade Nordea och skattebetalarna riskerade stora pengar för att göra det, så tycker vi att det är viktigt att värna den finansiella stabiliteten. Men varför hade det varit viktigt att ha dem kvar i Sverige? Hur menar du? Varför hade det varit viktigt att ha kvar Nordeas huvudkontor i Sverige? För det måste jag tycka vid något läge, eller hur? Nej, självklart så är ju Nordea och andra banker välkomna att ha sina huvudkontor i Sverige. Och självklart ska vi ha goda villkor för att driva företagsamhet i Sverige. Men det vi gjorde var ju att skicka ut, som man alltid gör i Sverige när vi har olika lagstiftningsprocesser, så skickar man ut ett förslag på remiss. Sen får man synpunkter på det, och därefter så fattar regeringen sitt slutgiltiga beslut. Det har vi gjort i det här fallet också. Det är för att vi ska fatta gedigna beslut i Sverige, och det är en beslutsprocess som gagnar Sverige. Hade ni kunnat göra det på något annat sätt? Hade ni kunnat tillmötesgå dem mer? Nej, att vi skulle gå med i bankunionen och rusa in i bankunionen, det är ingenting som jag bedömer att det finns stöd för i riksdagen, utan här har ju Sverige haft en mer avvaktande ställning och tittar på hur bankunionen utvecklas. Vi kommer ju också nu se över om det börjar bli läge för Sverige att gå med eller inte. Det återstår att se. Det finns de som säger att bråket mellan dig och Nordea har påverkat. Stämmer det? Vi har haft en god dialog med Nordea hela vägen, och jag tror det bråket har huvudsaken funnits i media. Finns det, kan du rannsaka dig själv? Finns det någon kritik, tycker du, mot politiken som är relevant? Det är ju Folkpartiet tycker att Sverige borde ha gått med i bankunionen, och det är en linje som de har drivit. I övrigt så finns det ju en väldigt bred majoritet i Sveriges riksdag för att vi ska ha tuffa krav på banker vad gäller kapitalkrav, också att vi ska ha en stor resolutionsreserv, och det är just med den erfarenheten vi har från när vi räddade Nordea på 90-talet, att vi vill inte riskera skattebetalarnas pengar. Den här oron om bankskatt, påverkar den? Nej, det kan du ju inte göra, för den kommer ju inte påverkas utifrån den, så att säga, hur mycket man betalar till den kommer inte påverkas av var huvudkontoret ligger. Okej. Okay. Tack.